Den svenska valutaregimen skakar i sina grundvalar. Sin Stockholmsbyråkrati. Och det är onsdagen den 20 maj 2020 och det är dags för... De har they've neglected it. försummat this is no surprise to any för that's watching this television program. det här tv Have had that same kind of arrogance since the Thirty Years' War. I mean, for hundreds of years, these Stockholm bureaucrats have screwed things up, and they've screwed up the story of sports corruption. Axel Oxenstierna is regarded as the founder of the Swedish state apparatus. He builds embassies and forces them to collaborate, quite simply, on directives oh, from. Han lät indela landet i jämstora län med fasta länsgränser som i huvudsak gäller fortfarande. Allt för att kunna kontrollera och styra mer effektivt. Det här var inte för befolkningens fromma. I Norrland har vi ett Indien om vi förstår att rätt utnyttjare, sa Axel. Och med det menar han inte att det här på något vis handlade om att göra det bättre för befolkningen. Utan det var så att säga den gynnade delen av befolkningen som skulle gynnas ännu mer precis som man redan då gjorde från de ostinska kompaniernas sida. Det här är som sagt inga nyheter. Det här har vi pratat om väldigt länge. Och det här håller nu på att slå in över Sverige. Det håller på att växa till sig en flodvåg eller vatten bakom en damm som kommer att brista och rusa in över landet vad det lider. Det är så när det gäller den här typen av frågor att för att kunna nå ett genomslag så måste vi sprida upplysning kring de här ämnena. Och eh, Sverige är som sagt en betydande del av kärnan i den djupa staten, eller den djupa stat där man nu begagnar sig av uttryck som Stockholmsdemokrati för att beskriva den institutionaliserade korruption som råder i det här landet. Och den här har alltså spritt sig över hela jorden. Och det har man gjort med hjälp av företag. Då, företag företrädesvis ingående i Investorkoncernen som har så att säga infiltrerat andra länder och korrumperat dem. då. Det är därför de åker fast för mutbrott hela tiden, överallt. Vi kan konstatera att i USA, som är ett ställe där som är mycket aktuellt för Sverige i de här sammanhangen, så tänker man nu från Vita husets sida att man så att säga, ska ta och bestämma lite grann över då, ja, eh, Instagram och Facebook och Twitter och Google och så här och det får vara färdighaft med den här styrningen av informationen som har ägt rum hittills. Och det är ju någonting som talar till vårt fromma som håller på med upplysning. Och vi tackar naturligtvis för att ni är så otroligt duktiga. Det blir bara bättre för varje klipp. Ännu så tycks ni inte spy, bara ni ser mig. Men en del gör naturligtvis ändå. Men det är en annan femma. Hur som helst så det här blir jättebra. Och som sagt, stöd oss gärna på Swish och Patreon. Och följ Facebooksidor och Youtube-kanaler. och se till att era vänner prenumererar på Youtube-kanalen. Det är jätteviktigt. Men nog om det. Obama-administrationen som föregick Donald Trumps administration sitter numera lite skrynkligt till i en rad olika avseenden och man har börjat rensa det här lite mer öppet nu kan man säga för att uttrycka saken lite försiktigt. Och här hemma i Sverige så blir det då naturligtvis panik när det här tar sig allt starkare uttryck utomlands. Man ser att det rullar lite lutar och Ja, här har vi fullt upp med vår corona helt enkelt. Och Meningen är väl att vi ska ha det då, men det kommer inte räcka så särskilt långt helt enkelt. När den huvudsakliga frågan på planeten av Brookings Institute i Washington beskrivs vara kampen om kontrollen över telekom infrastrukturen och den standard som ska råda, råda inom den strukturen. Ja, när de säger att det här är det som allt handlar om, då kan vi ta dem på orden om vi säger som så. Det är inte kanske den mest, ja så att säga, eller den minst anknutna tankesmedjan till den djupa staten. Det ska man nog inte påstå. Man skulle kunna säga att det är deras så att säga, ja, frontallob mer eller mindre kan man säga. Där finns en här som heter Robert Kagan som är gift med en dam som heter Victoria Noland. Victoria Noland är inkallad på förhör och ska vittna inför ed inför Lindsey Graham. Och eh, naturligtvis, där kommer Ukraina-frågan upp i dagens ljus. Det blir inte just mycket bättre av att ukrainska sidan har gjort uttalanden på Youtube nu. Och de är inte nerplockade ännu i alla fall. Och där det framgår då att Joe Biden har pratat med Petro Poroshenko angående den här åklagaren som måste tas bort. Som undersökte då Hunter Biden, Josef, eller Joe Bidens son. Och det här gäller burisma -affären. Och vi har pratat om det här att Joseph Biden, eller Joe Biden då, han har sitt att vänta men inte i samband med avlyssningen av Donald Trump sannolikt. Utan man, så att säga, så att säga, kraft, man ser till att kraftsamla i de delar där man så, så att säga får den bästa utvecklingen eller högsta verkningsgraden då på insatsen. Och det bedöms väl att hans ekonomiska så att säga, preferenser, eller girighet skulle man kunna säga också, kommer att vara det som lägger honom mest till last. Ja, När det gäller Kina då och den här kampen så är det ju liksom aldrig någon riktig kamp egentligen då, förstår alla vid det här laget. Inte minst ur coronaperspektivet. Men hur som helst så är det ju så att Eriksson finns kvar i Kina fortfarande. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt då att man inte sparkar ut Eriksson men beror alltså på att Ja, Eriksson sitter hårt fast i Kina i, eller på grund av då de företag i övrigt som ingår i Investorsfären. Man kan väl kanske säga att ABB och Atlas Copco har en ganska stor del i den saken. Och kinesisk gruvbrytning är det som så att säga, ja, plockar upp de här jordartsmineralerna och de behövs alltså inom teknologiindustrin då för elektroniska komponenter. Och eh, det här är någonting som USA är gravt beroende av de här komponenterna. Och eh, ja, det blir ju en kedja där som alla kan förstå då. Men eh, hur som helst, ännu så länge så är alltså Investor kvar i Kina och eh, trots att man uttrycker att ett fåtal svenskar på ett brutalt sätt eller brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Och nu borde vem som helst förstå att det är inte en, ja, någon lirare från Hökarängen eller så där, utan det är inte så många människor som har just den positionen och den kraften att, så att säga, kunna styra och påverka ett så stort land. Och om ni tänker efter lite grann så, där så ser ni ju förmodligen att ja, det finns ju inte så där jättemånga att välja på som det möjligen skulle kunna vara. Och Jag kan säga att ni, ni hamnar bara vid de få det kan vara. Så enkelt är det med den saken. Och eh, här i Sverige har vi som vanligt då den här eh, ja, Pride-rörelsen och de här regnbågshistorierna. Och det går igen nu ut i FN-sammanhang till och med och det tar sig allt mer konstiga intryck skulle man kunna säga. De här konstiga intrycken med hur det här yttrar det är också en sån grej som att språkvården eller så att säga Stockholmsbyråkratin tar sig nu öppna uttryck i FN. Genom att man börjar förbjuda ord eller säga att man ska använda ord på ett visst sätt. Och om det är så att ord styr tankar så är det ju ganska viktigt att man så säga identifierar ordens värdeladdning på rätt sätt. Om man nu börjar med så att säga med uppsåt flumma till det här för att minska förståelsen, ja då kan man säga då är väl syftet i alla fall inte det bästa för befolkningens vidkommande. Det är helt säkert. Men där är FN just nu. Och eh, det är här hemma i Sverige då så är ju politiken ganska så att säga inskränkt utan det är några få som gör sig till tolk för resten i riksdagen då i olika sammanhang. Och eh, man kan väl lite, lite snällt säga så här att man börjar till och med klaga liksom på Nyamko Savoni och eh, det här att hon går i ja, ledband för Skania, och det är väl ingenting som skiljer henne i någon egentlig mening från någon annan i de här sammanhangen. I Investorsfären finns det, om man tittar på en gammal mccity så ska man se att det finns ett och annat som ligger i där. Det är inte många som befinner sig utanför de kretsloppen. Det är alldeles helt säkert på det viset. Så om eh, Hans Wallmark säger det ena eller det andra nu, det får vi nog lägga i samma låda som vi ja, som katten har gått på. Så att säga. Det är väl ungefär på det viset. Och eh, man kan väl också säga så här att eh, när eh, kineserna börjar eh, göra noggranna undersökningar på Apple och på de fördelar som finns där så är ju det för att sätta tryck åt andra hållet. Och det är inte så att inte Donald Trump har koll på vad Apple och de här håller på med hela tiden. För Apple och de här företagen de betalar licenser till Ericsson för att finnas på nätet. Så är det också. Men Kina slänger fortfarande inte ut Ericsson. Men det är inte så att kineserna inte vet att sen i december så är alltså Ericsson kontrollerat av amerikanska justitiedepartementet. Det vet de mycket väl. Och det vet dessutom Ryssland. De vet också att Eriksson är under kontroll av amerikanska justitiedepartementet. Och de hoppar inte heller av det tåget utan de kliver på mera Eriksson istället. Man skulle kunna säga att sannolikheten för att det här är någonting annat än att Eriksson kommer att styckas upp precis som ABB och Atlas Copco och res i respektive land. Det måste ses som tämligen liten och det är alltså därför som Ja, hela riksdagen i stort sett håller på och gapar om att stoppa de här fientliga uppköpen eller strategiska uppköpen. Och eh, som får att nämna då, Norwegian så blev i alla fall till del uppköpt idag av eh, kinesiska bolag om de här kinesiska, eller kinesiska staten var, det var kinesiska banker dessutom. Om det här är en djupa staten-operation från Kina eller inte, det kan vi lämna därhän. Med tiden kommer det i alla fall vara den kinesiska staten bör vara som förfogar över de här som tillgång betraktat. Och dessutom är det så här att skandinaviska flygbolag växer inte på trän. Däremot ligger ett skandinaviskt flygbolag, Investor, betydligt mer varmt om hjärtat än andra bolag. Så är det också. Så det finns alldeles säkert strategiska motiv till varför man gör på det här viset. Och Om vi tittar då på ja, försvarsberedningens förslag så finns det ju alltså Tre stycken huvudsakliga saker som ska försvaras i Göteborg, i Arlanda och det är vägsträckningen mellan Sundsvall och Trondheim. För att förklara ja, Sundsvall-Trondheim-delen så är det för att älven där, alltså djungeln, den är otroligt utbyggd med kraftverk och de här styrs då eh, via fiberoptik också. De har alla de här ja, säkerhetskvalifikationerna för stor försörjning och stora delar av ja, den, vitala industrin och försörjningen av Mälardalen när det gäller då servrarna framförallt kommer just från sträckningen som går längs E14. Sen finns det ju naturligtvis en massa historiska grejer kring det här men det kan vi så att säga lämna så länge då. Och när det handlar om Ja, krigsmaterialindustrin som börjar komma i ljuset då den svenska. Det är så att utländska medier publicerar att Saab har fått en order på Global Eye-systemet. Det är alltså ett stridsledningssystem och ett radarsystem som kan användas till massa olika saker. Ja, spaning kan det naturligtvis användas också till men det kan användas till elledning och så vidare. Och man publicerar det här att man har fått en order då på ett miljardbelopp och Ja, men kunden är hemlig av olika anledningar. Det kan naturligtvis bero på olika saker. Ryssland förklarar det här med krigsmaterielindustrin vad som är skillnaden. Där ska man ha klart för sig då att, att ha en krigsmaterielindustri som är enskilt nyttomaximerande. Det kommer förr eller senare ställas mot ett lands militära strategiska och operativa förmåga. Det kommer bli ett val där någonstans. Förr eller senare så kommer de här gå isär och företaget kommer välja sin vinstmaximering framför den militära operativa nyttan. Det är därför amerikanska toalettstolar i marinen eller sitsar kostar 675 dollar till exempel. Och så vidare och så vidare. Och då kan man snacka, säga så här att då är inte det jättesmå serier man har inköpet alltså, utan så är det. Och... Eh, Naturligtvis, det är natur mycket, mycket bättre och billigare att ha en statlig försvarsindustri om man ska ha det och den ska då så sys syssla med de strategiska målbilder som ligger inom ramen för försvarsbesluten. Och eh, ja, eftersom forna, eller, ja, Ryssland nu då då inte har samma idéer som det forna Sovjetunionen utan har andra idéer om hur tillvaron ska bedrivas så är det ju inte så att säga Ja, det är ju ingen offensiv planläggning som ligger till grund för den här försvarsindustrins verksamhet. Det är också... Det bara är så liksom. Och sen kan ju då Wallmark och gänget prata sig varma för att det är något annat. Men ja, ändå. Alltså. Räckvidder är räckvidder men det är klart att då blir de påhoppade så kommer de försvara sig. Och, och då kommer ju de räckvidderna vara vad de är också. Dummare är de inte. Och ja... Det kommer inte bli någon reguljärt krig hur som helst, men att ha en vinstmaximerande, enskilt kontrollerad försvarsindustri är fullkomligt värdelöst i det här läget. Det har gått överstyr fullkomligt och det är till exempel vad Vladimir Putin talar om häromdagen. Och det här coronaviruset som numera alla har förstått är någonting annat än vad man har gett sken av. Sen som jag sagt från början, det må var farligt eller inte farligt. Det kommer att visa sig. Hur som helst, Donald Trump, han har börjat äta motsvarande kinin då. Vad det nu heter det där preparatet, kloro. Och eh, ja, man kan väl säga så här att det där har ju han gjort med flit då. För att hålla på det här och det kommer väl med ganska stor sannolikhet att visa sig att det är ganska bra det här då. då kina-varianter han äter och eh, att man vill upprätthålla situationen med skräck då, skräckpornografi här i Sverige till exempel. Det beror ju på att i den här ut omfattningen inte har märkt det, att omvärlden nu börjar ta avstånd ifrån Sverige och det är i sin tur har sin grund i vad Sverige har ställt till med geopolitiskt hela tiden och eh, inte minst då genom den här Stockholmsbyråkratin som finns i FN, som finns ja, insyltad i andra länders förvaltningar och så vidare. och så vidare. Det är någonting som sprider sig som cancer när det väl börjar och det har det gjort under lång tid. Härska genom söndring var ju modellen för de gamla ostinska kompanierna och ja... Som experten på filmen sa, Stockholmsbyråkratin har under de senaste 300 åren ställt till en del. Ja, det kan man säga så. Och då var det inte fotbollsmatcher för 300 år sedan. Det är helt säkert alltså. Bombis. Och det kanske man ska tänka på som svensk, att nu börjar det se lite rassligt ut. Sådär. Vidare då. Kinesiska ambassaden i, äh, ja, i Israel fick ju påhälsning, här på scenen, men ambassadören dog på ett märkligt sätt. Och eh, inte nog med det, den här ambassadören var någonstans innan han var i Israel. vad var han då? Man behöver bara tänka att det här rör aldrig om särskilt mycket i så att säga ja, träffpunkter eller beröringspunkter. Och det är alltid inom ramen för samma mönster. Så han var givetvis i Ukraina. Så är vi tillbaka där då Joe Biden har hållit på med sina Stockholmsfasoner då. Och eh, han är väl då vad man ska säga en riktig Stockholmsbyråkrat helt enkelt. Och eh, Kissinger han tycker att eh, det är dags nu att etablera en New World Order. För det första så var det väl så att den här New World Order etablerades 1946 efter Bretton Woods och för det andra så är ja, Henry Kissinger 5000 år gammal och borde ha lämnat den här scenen för rätt så länge sedan, om vi uttrycker det oss som så. Och anledningen till att han fortfarande håller på att tramsar så här, den är faktiskt nästan obegriplig. Det blir inget bättre av det. Han måste någonstans förstå att, borde i alla fall, någonstans förstå att även om man har fått ett Nobelpris, så är det ju så att eh, det är kanske inte är det mest smickrande att ha fått framgent. Det kan vi nästan vara helt säkra på faktiskt. Och ISIS-terroristerna, de blir tillfångatagna och erkänner att de är, ja, de har haft med djupa statens enheter att göra i Syrien och utbildade av CIA och så vidare och det blir det ju ingenting bättre av naturligtvis. Återigen, det är samma sak i alla länder de här som vi räknar upp och pratar om så är det ju alltså alltid så att det finns enheter av den djupa staten. Alltså det, det är helt enkelt ja, Stockholmsbyråkrati som har spritt sig där på enklaste sätt och ingenting annat. Det är korrumperat. Korruptionen finns överallt i det här. Och eh, Donald Trump är utsatt för hackerhot. De ska aktionera ut hemlig information. Och eh, ja, som sagt. <laughs> Vi får väl se. Men det är ju knappast så att Donald Trump inte vet vad han har gjort. Och eh, ja, vem vet. Det kanske finns information bland de här hackade informationsmängderna. Det kan ju vara så också. Och där kanske det står någonting. Det vet man ju aldrig. Men man får i alla fall draghjälp från eh, den sidas press som man inte själv tycker om då. Och annars är det väl svårt att tro att Donald Trump skulle få så mycket draghjälp. Så det, Man får ta vad man har som Cajsa sa eller där har sagt då. USA kommer att eh, fortsätta att skydda sin eh, nationella säkerhet och integritet på nätverken genom att förlänga det här dekretet som man utfärdade förra året. Och det här är för att det här drar ut på tiden naturligtvis. Det är stora så att säga, åtgärder och insatser som ska göras för att förändra det här. Det är brett och det är djupt och det är vittgående och långtgående strategiska synergieffekter som ska bryta sönder eller mönstret efter dem som ska bryta sönder. Och det tar tid. Det är inte så lätt faktiskt. Och eh, vi kan väl säga lite komiskt att, eh, här på Biden där. Han eh, hade, ja, han är ju alltså en riktig förhandlare så alltså han är snudd på svensk. Han eh, har ju något gammalt klipp där från Ja, 90-talet där han då talar om sin egen förträfflighet i olika former så här och han får backa på precis allting. Och Det är alltså den typen av personlighet som passar just för att korrumpera. Och De kommer alltid hållas under armarna för att ska och då har man naturligtvis hållhakar på dem också. Man kan lägga till då kanske att Donald Trumps son gjorde ett ganska fräckt tweet då han... Eh, ja, gjorde något med en krokodil och en pedofil. Och eh, det är väl möjligt att det kan vara så. Det ska väl inte uteslutas. Men hur som helst så är då den här affärsmässigheten han har bedrivit någonting som är i högsta grad Stockholmsbyråkratiskt. Och det kommer han få svara för. I, eh, Israel naturligtvis, som Joe Biden gärna uttalar sig om nu de senaste dagarna. Så ja, man, man kan, <laughs> det är också lite sådär halvkomiskt skulle man väl kunna säga att eh, när Netanyahu och Benny Gantz har bildat koalitionsregering då, ja, liknar, då skriver skribenterna i Haaret, så att det här kan man likna med, ja, maffiabröder och, och så vidare. Det där kommer inte bli särskilt bra. Det är liksom inte beslutsfej den här regeringen som är nu. Och det kan ju inte bli så att om det blir något mera turbulent i tillvaron i, i och runt Israel så kommer det, det kommer finnas en klar nackdel i att inte kunna fatta beslut. Och man kan vara helt säker på att någon kommer sätta käppar i hjulen för att det ska fattas några beslut. Så kan man säga också. Och då blir det inte mer stabilt i Israel och att risken att Israel havererar inifrån den krymper inte i vart fall. Så mycket kan vi vara helt lugna för. Och jag tror jag har nämnt det någon gång tidigare, vi vet ungefär tre grejer som är rätt säkra. att de kommer att inträffa då. Alltså Israel kollapsar inifrån och NATO trillar omkull och pajar och EU löses upp på det här. Ja. Det är naturligtvis också att valuta, det valuta och finansiella systemet måste Havrera också, göras om då i alla fall och då är det väl kanske så, eller inte bara kanske så, då är det så att då innan det sker så måste så att säga frågan med kraftförsörjning och eh, telekominfrastruktur vara på plats. Annars kan det bli riktigt rörigt om betalningssystemen havererar underifrån så att säga, att själva valutorna havererar. Det kan bli riktigt krångligt då. Och framförallt så är det väl så att man ska nog inte sakna informationskanaler inför sådana omvälvningar som när det gäller det valutafinansiella systemet. Det verkar vara en riktigt dålig idé faktiskt. Så den spelordningen får vi nog vara ganska säkra på måste råda. Och eh, i USA är det ju då den här frågan om Michael Flynn som återkommer hela tiden. Och eh, hur har det där gått till då och eh, vad har Obama-administrationen vetat och så vidare. Och så har vi den här domaren Salvan som eh, ja, obstruerar justitiedepartementet skulle man kunna säga. Och, och där har det liksom... Det där är, finns en klar ja, pedagogisk poäng med det han gör. Det är att framställa sig själv som en idiot givetvis. Men varför gör han då det? Jo, därför att han, det han gör nu det är att han belyser, alltså det finns, en klar, det ska finnas en klar distinktion mellan den verkställande, dömande och lagstiftande makten är det som gäller då inom maktdelningsprincipen. Nu har ju inte vi någon sån i Sverige där så att säga de här tre delarna ska hålla koll på varandra utan här har vi något som heter folksuveränitetsprincipen. Alltså, mm. alltså kan det bli kalanka så kan, då är det så. Alltså. Och dessutom har vi då någon då, att vi då, Stockholmsbyråkrati sedan Axel Oxenstiernas dagar. Alltså vi ligger lite på efterkälken när det gäller allmänna medvetandet. Det är helt säkert. Alltså, den juridiska bildningsnivån bland folk i allmänheten är ganska låg. De flesta är bara arga och hämndlystna och avundsjuka. Det är så här, de svenskarnas bästa sidor faktiskt som folk ser. Och det är klart att, ska man vara lite krass kan man ju säga, så man fattar väl att de stänger ute de här människorna. Det är inte dugg konstigt. Varför ska de ha med oss att göra? Alltså, vi, vi är ju liksom, i så mått, och kanske inte ens särskilt trevliga. Hur som helst, det är syftet med det här som pågår Det är att förklara för folk i USA och kanske till och med för svenskar att det måste finnas så att säga, grundläggande principer för hur landet styrs i det här. Och vi har ju inte då på det sättet. Man, från början hade vi ju något som skulle försöka likna att det fanns kontroll på det sättet och rättvisa och sådär. Och då fanns det tjänstemannaansvar men det tog man bort också. Sen finns det, ingenting, ens, det finns ingenting som ens ger sken av att det här skulle vara något annat än genomkorrumperat eller, eller då ha ja, Stockholms byråkrati. Och om man tittar då på Transparency Internationals sida. Och man tittar då, vad finns de mest korrumperade industrialisterna? Ja, det är ju naturligtvis i Sverige då. Och det är jorden som är värsta då. Och det är ju, vilka är de då? Hur många globalister finns det då? Ja, det är ju inte här jättemånga om man kan säga så här. De är rätt nära Investorsfären i alla fall, det kan man konstatera. Det är inte särskilt långt till Arsenalsgatan åtta. Så till vida. Och eh, om man då tittar på korruptionen i Ja, förvaltningen då så, ja, man ska jag säga, även om vi gör oss någon form av självbedrägeri om att vi är något annat och så visar det sig gång efter annan att det är ju precis tvärtom. Det är ju precis lika jävla illa där. Annars hade det inte kunnat vara som det var med de här globalisterna. Och som sagt, ett internationellt etablerat ingrepp eller begrepp då som ja, kallas för Stockholmsbyråkrati, eller Stockholmsbyråkraterna. 300 år gammalt. Ja, de andra länderna fanns inte för 300 år sedan knappt. Och det var korrumperat redan då, om man säger som så här. Så det är väl inte så mycket att be för egentligen. Och eh, vi kan väl dra en eh, repa om eh, en, ja vad ska vi säga? Det gått, har gått ganska långt när eh, familjen Wallenberg i någon i, i 64-årsåldern års talar om att han har varit väldigt länge på post. Då drar vi oss till minnet att det har funnits företrädare till tidigare, eller tidigare generationer, då, fjärde och tredje och så vidare. Där har man ju inte skämts för att sitta på post när man är uppåt 90. Men när man är 64 nu, då är man tydligen gammal och har suttit länge. Man kan väl säga så här, det är nog ett tecken på att man är medveten om vad som komma skall. Det är liksom inte mycket att be för i den delen. Och eh, som sagt, att Barack Obama skulle bli indragen i det här när det gäller avlyssningsdelen, det är väl inte så där jättetroligt. Problemet är ju också så här att, som Lindsey Graham säger, att det är att öppna en maskburk som man kanske inte vill öppna. Det är en person det handlar om. Så på så sätt. Så Visst visar det sig att det finns brott som är begångna. Visst, absolut. Då ska det ju så att säga då är, finns det ju ett formkrav på att det, det ska liksom, så att säga, ageras efter det. Men jag tror inte man ska springa runt och vara hämndlysten och hoppas på... Ja, bara för att jävlas då, så att säga. Utan det är trots allt så att samhället ska då byggas på någon form av lagar. Då får man använda de lagar som finns så länge och sen får man ändra lagarna. Och sen är det inte mer med den saken. Alltså. Det är liksom ingen, ingen bra grej och så att säga Gör det här. det kommer surt efter och slår mera tillbaka och det biter den själv. Så det ska man helst försöka låta bli då. då. Och varför den här ambassadören i Israel blev död. Vi säger inte att han blev dödad men varför det där hände det är någonting som ska bli mycket intressant att följa. Till saken hör ju naturligtvis att många av de här företagen som kinesiska företagen som Isare samarbetar med har inte ringa kopplingar till Investor. L märkligt nog så är det så också. Och eh, det kanske man ska ha med sig då när man tänker på att vi eh, ja, sitter där vi sitter och nu börjar alla andra ta avstånd. Och Nu börjar man till och med på internationellt håll prata om det här, att det här har varit ja, korrumperat så länge som det har funnits korruption, eller jag på säga. Men det är inte så lite vi har att svara för över historien. Så kan jag ju säga. I Afrika har en del presidenter tyckt det var lustigt med de här coronatesterna och tyckte att det är lite tvivelaktigt. Man har lämnat in prover som är på Papaya och getfötter och vad fan det är. Och de har haft corona allihopa. Det kan man ju säga inte är något sådär jättestort styrketecken direkt för testerna som kan kanske misstänkas för att vara kontam kontaminerade rakt av i sig. Och eh, Vi har haft jordbävningar i Kiruna av det mer ovanliga slaget. Det är sådana tider, vem det är som skapar de här jordbävningarna och vad de beror på. Som det är så att man har Grävt för djupt då kanske som i sagan ringer ringen och fått fram något man inte skulle vilja ha fram. Det sämsta i människan kanske. Eller om det beror på andra anledningar. Det kommer väl att visa sig, kan jag vara säkra på, när dammarna rasar i USA. Då ska man ha riktigt klart först när det gäller Michigan till exempel. Så är inte det den delstat där det finns den lägsta representationen av Investorföretag på jorden. Helt säkert är det så. Och eh, om det hänger ihop eller inte, det är någonting som återstår att se. Men eh, vi kan i alla fall konstatera att eh, det är någonting som återkommande går igen i de här sammanhangen. Hela, hela, hela tiden. Och eh, det är som alltid, det är telekominfrastrukturen och det är kraftnäten som gäller. Och, Ja, om man inte har det ena eller det andra då sitter man ju lite torrt där Det går ju alltid att stänga av saker då, då och det är kanske inte är någon bra idé om man ska ha något form av nationellt självbestämmande. Vi eh, konstaterar att Mike Pompeo, han är rolig som vanligt. Han är duktig på att eh, ljuga, skäla och bedra. Det har han själv uttryckt när han började på CIA. Man fick lära sig sånt där. och... Eh, nu har han eh, sagt att om inte Kina rycker upp sig här nu så då kommer de annektera Hongkong. <laughs> jo, bra, så, så är det säkert. Och då drar vi oss till minnes igen då att nej men lu, vänta här nu för fan. Ni har ju kontroll på i Kina redan. Eriksson är där och kan avlyssna allting. Och det har ju till och med stått i svenska tidningar att nu är Eriksson jätterädda för att de ska bli tvingade av USA att pyssla med avlyssning mot kineser. Hur de nu kan säga något sånt. Det är ju jättekonstigt. Menar de att de redan kan det? Alltså? Ja, ja. Då, då, så kanske det är. Och, och som sagt, det här vet ryssarna också. Och när Donald Trump säger att han äter den här kinin Ja, kuren då så är det ju naturligtvis så att det här har varit känt sedan tidigare då reser sig frågan hur det kommer sig att man ändå spelar den här teatern. Det innebär alltså att hela teatern har förmodligen varit ämnad till något annat än vad det blev nu. Och, eh, dess och dessutom är det ett land på jorden som står utanför resten i det här. Och eh, det innebär att eh, det har varit någon form av syfte med att exponera eller exkludera, kanske i det här fallet då, något land eller exponera något land. Då. Och det är inte så att Tegnell inte har uttalat sig i medierna. Och det är inte så att Greta inte har blivit coronaexpert på CNN och det är inte så att Andersson Cooper ser gravallvarlig ut när Greta förklarar vad hon gör ensam hemma på dagarna och så vidare. Och så vidare. Nej, Skämt och åsido, det är löjligt som fan då. då. Och eh, det är naturligtvis så att eh, Kina skruvar åt på Australien av det enkla skälet att Australien är ett farbajsland naturligtvis. Man spräcker underrättelsetjänstkollektivets ögon som sitter överallt. Det har börjat komma upp på nätmedier då att det finns ett sjätte öga också naturligtvis. Vilket det är. Det säger man också numera. Och många kanaler visar nu hur situationen i Sydafrika har varit och hur den har utvecklats och vilken roll som Sverige har spelat under den utvecklingen fram till idag. Det här kommer alltså igen överallt hela tiden. Det kommer igen när det gäller Chile, det kommer igen när det gäller Sydafrika, det kommer igen när det gäller Ukraina och så vidare. Och så vidare. Och, eh, naturligtvis Kina och Ryssland, de vet redan vad de har i den delen och det vet USA också. Det vet garanterat Turkiet och Iran också. Det var Iran som undgick, eller så att säga sanktionerna mot Iran som Ericsson undvek genom att betala Bill Clinton för att hålla ett tal till exempel. Och Hillary Clinton ordnade det där då. då. Och eh, det är väl eh, någonstans eh, återigen det här. Det är ju lite märkligt att det har tagit sån tid innan omvärlden har kommit ikapp. Eller kapp har de inte kommit. De har ingen aning om historien bakom andra världskriget och de här grejerna fortfarande i, så, i, i de delarna. För det är ju exakt samma sak som det är nu. Alltså. Det är ju inte så att den här experten på korruption som sitter och snackar om någon byråkrati sedan 300 år. Trodde det var uppehåll då, alltså paus. Ja, Nej, det var det inte. Det var exakt samma skit rakt igenom. Man kan dra det då. Ta en på orden. Ta en 300 år bakåt. 300 år bakåt, Stockholmsbyråkrati. Om vi tar en jämn och fin siffra. Liksom, så kan vi konstatera att så länge i alla fall, så länge har det här hållit på. Och det är väl ingen så att säga, överdrift att säga att det är ganska länge. Skulle man kunna säga då. Och eh, Norge förstår. Det här naturligtvis också. De är inte jättepigga på att fatta det här med Norsk Hydro men det kommer ju så småningom. Det ligger i grund för Nobelstiftelsen och så vidare. Och Norsk Hydros pengar i starten där kom från det gamla vanliga då. Alltså Wallenbergsidan. Eller Wallenbergsfären. Och ja. Det kommer upp om superfosfatfabriker och så, och så vidare och så vidare och så vidare och allt det här går tillbaka till samma, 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 samma. Det kommer upp om kalla kriget, det kommer upp om atombomber och så vidare det går tillbaka till samma, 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 samma. Finns i stort sett inte mycket och när det gäller spiongrejer ska vi bara inte tala om det. Avlyssning och kryptomaskiner och så vidare, kryptologi överhuvudtaget. Det är samma, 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 samma. Och de styrande grejerna är ju vad de är. Det finns inga utrikesdepartement som klarar sig utan en underrättelsetjänst. Det finns inga underrättelsetjänster som klarar sig utan en telekominfrastruktur. Och, och så vidare och så vidare och så vidare. Vi kan se att den svenska modellen är utpekad. Precis som jag har sagt många gånger. Och eh, som sagt man eh, kopplar ihop Sydafrika med Israel. Och man kopplar ihop Israel med Sverige. Och det nya... ja Regeringen där, den är alltså en blandning av Monty Python och maffiabröder alltså. Och det är alltså israeliska tidningar som skriver så. att Det är klart att israelerna har ju fattat själva att det här är ju liksom rena skämtet alltihopa. Det är jättedåligt helt enkelt för dem. Och när de märker att de har liksom ingen struktur, ingen ledning, ingenting. Då har de ingenting och då blir det inte stabilt. Då blir det instabilt. Punkt slut då. då. Och ja. Ja, det här hydroxoklorokinet då, då, det är ju omstritt nu och Sverige säger någonting annat. Och det är olika på tv, SVT eller ja, SVT tror jag det var, som. där skriver man då att det visar sig vara det och det och det. Och då säger någon annan från så att säga djupa stat, mera djupa statens, ja, det är ju inte mera, det från mera, alltså, mera djupa statens sida då. Att det är jättedåligt och så vidare. Det går inte att lita på om man dör och så vidare. Det är nog läkare som säger så. Men man ska ha klart för sig att bara för att någon har en titel så var Josef Mengel faktiskt också doktor. Det måste man ha klart för sig nu. Det går alltså inte. Det finns folk som har sålt sig på höga positioner förr. Om vi säger som så. Och det måste man ta med sig. Vi eh, tror väl kanske i alla fall då att... Eh, vi under inga omständigheter kommer det att bli någon så att säga, våldsam dramatik som innehåller våld till exempel. Det kommer inte heller bli några utbrott av så att säga, våldsam sjukdomskaraktär. Det verkar som att man har spelat över det nu helt enkelt. Och eh, det kommer att gå snabbare men det kommer samtidigt jag Dramatiken kommer inte bli så extrem. Det kommer inte bli lika mycket skräckporr alltså. Det är av de här... De här spräck, ja, ...porrentusiasterna då. Det blir världskrig, det blir världskrig. Som vi har ju massor i Sverige som sitter och säger att det ska bli krig, det kommer bli krig, det kommer bli krig. Ja, och, och det har aldrig någonsin varit möjligt att det ska bli sånt. Det hade aldrig kunnat bli något reguljärt krig i den meningen. Det kan bli en enstaka, alltså en enstaka nyckelinsats som ska försöka dra igång någonting. Men det är ingen i något lands ledning nu så sväljer sådana beten. Det finns inte ens en chans. Så ni det det kan vara helt lugna i den delen. Och när det gäller den här coronan då så, ja, det, det går ju att hantera helt uppenbart. Och eh, det kommer att klinga av också därför. Och... Eh, man började ifrågasätta, som vi har sagt då, vad är de här underrättelsetjänsterna till för egentligen? Varför har de skapats? Vilket syfte har de fyllt? Vad har de gjort egentligen om man tittar i historiens backspegel? Vad har de här åstadkommit för någonting? Är det bara bra saker? Finns det en del andra saker också? Historien om Chile till exempel. narkotikhanteringen med Nixon. Nixons kopplingar till Sverige. Nixons kopplingar till Kissinger till exempel. Och det var Kissinger talade om i efterhand när kuppen mot Chile hade ägt rum. Och ja, det är samma Kissinger fortfarande. Det är, som, alltså, det är som jättelarvigt egentligen. Och att vi tar upp det så här, det är för att alla de här sakerna sitter ihop. Alltså. Hur dumt den verkar. Det är samma jävla Kissinger. Och tittar man på företagen i Chile. Det är en fruktansvärd lista med företag som inte är jätte lite kopplade till Arsenalsgatan 8. Och eh, man kan ju tycka då att det är så bra att Sverige har plundrat så mycket som de har gjort. Och det är ju lite barnsligt kanske. Men eh, man får klart för sig också att det kommer bli ganska surt efteråt. Det är helt säkert faktiskt. Helt bombis. Och eh, Julian Assange sitter där han sitter. Och, eh, Anna Ardins advokat är död. Och eh, det har lämnats in ansökningar om resningar och frigivningar gällande Julian Assange. Och det kanske blev tungt för Claes Borgström. Vad vet jag. Och eh, när det gäller då den här Stockholmsbyråkratin så har WHO, Sweden Who Could Have Guessed, de har fått 30 dagar på sig. Att eh, organisera sig bättre helt enkelt. Och det är lister borda på punkter. Med punkter på vad som inte har varit sådär lyckat eller jävligt misslyckat. Och det i sin tur måste åtgärdas annars är finansieringen borta. Och eh, ja, Lindsey Graham han har kallat in en 40-tal människor på förhör som ska reda ut då hur den här avlyssningshistorien har gått till och vad de här underrättelsetjänsterna har gjort och inte gjort. Och detta är ljuset av att frågan nu väcks. Vad har vi haft dem till och vad har de gjort? Och ja, det har ju som sagt varit den djupa statens verktyg och frågan är vilken roll de ska spela om de ska finnas kvar. Och ja, varför helt enkelt? Det är så att eh, det är alltså inte bra att säga genusneutrala ord. Eller <laughs> tvärtom, man måste säga genusneutrala ord. Man får inte sätta ett han eller hon i något sammanhang längre. Utan nu ska det bara vara neutrala ord enligt FN då. Och vi kan väl säga så här att vi har ett Stockholmssyndrom och det har väl ingen så att säga liten bäring på de här historierna. Det är så att säga Ja, myntat av narko svenska narkotikapolitikens fader, en klar fanbärare för Stockholmsbyråkratin om vi säger som så. Det visste man redan 1975 på Moderata samlingspartiet att eh, USA kunde avlyssna allting som fanns. Avlyssna. Och då kan ju vän av ordning ställa frågan hur kommer det sig att just bo man visste det? Justa Boman sa ju att vi har en befolkning som är ja, dum och oupplyst och eh, hade de inte haft det hade vi de inte kunnat hålla på som vi gör. Att eh, en senare efterträdare säger, det skriver en bok som heter Det sovande folket. Det är väl så att säga ja, dags att vakna upp då kanske. Skulle man kunna tycka. Och eh, det här dammhysterin. Den ska vi hålla ögonen på för det är väl ungefär den typen av övningar som kan tänkas komma. Om man till exempel spränger trängslet, eller behåller trängslet i ovanför Älvdalen, då blir det 18 meter djupt i Älvdalen. Och då kommer folk ha annat att fundera på om man säger som så. Då. Och det i sin tur är naturligtvis sånt som är lätt att göra. De här anläggningarna är alltså i stort sett alltid försedda med sprängtrummor i händelse av det skulle ha blivit krig när de byggdes. Och om det skulle ha blivit det så skulle man kunna förstöras också. Och inte ta sig över. och eh, Det är väl ingen större chans att eh, Stefan Ingves har koll på vad han håller på med. Det kan man ju tycka, men det har han så alltså, Han ljuger ohämmat och nu är det deflation. Det är Inte negativ inflation, alltså, nu är det faktiskt deflation. Och det i sin tur är ju lite anmärkningsvärd kan man väl kanske säga. Och eh, det är väl så att man precis som inom familjen Wallenberg gör sig redo för att det kommer att bli förändringar. Och eh, även om de hoppas på att det ska komma enhörningar eller att de ska hitta lösningen i skattkistor vid regnbågens fot. Det kommer de inte att göra. Utan eh, ja, det är extremt spännande tider. Och eh, den här veckan kommer att bli ännu mer spännande. Helt säkert. Det är stora grejer som står för dörren och eh, ja, vi är tacksamma för att ni följer här och att ni delar och eh, att ni eh, prenumererar på Youtube-kanalen och att ni stöder på Swish och på Patreon. Ja, och det var väl onsdagsmyset för idag. Nu höll vi på en stund igen då. Men eh, också skulle vi säga något glatt också. Jag har ju fått en massa mesta. vad man säga något roligt. Jag vet inte faktiskt. Men det här tycker jag är roligt. För det går, det går ju liksom till att bli bättre. Det måste bli lite sämre först, men sen blir det mycket bättre. Och jag tycker det är roligt att så många hänger på det här nu. Det är otroligt bra. Och eh, jag tycker vi fortsätter på den här klart uppåtgående trenden. Okej. Okay. 别了